Då var det klart, varsågod. Ja, då ska vi se här. Känner du Adem Kusej? Känner och känner, har sett och träffat på, men umgås inte. Känner du någon annan Adem? Ja. Och vem är det då? Jag känner några stycken faktiskt, Adem. Mm. Var bor de? I Vårbygård och Albo. Mm. Vad heter de mer än Adem? Det vill jag inte nämna här. Nej. Vet du när de är födda? Ja, i min ålder. I din ålder? Ja. Jag är född 97. Mm. Men du vill inte säga något mer om dem. Har du kontaktuppgifter till dem i dina telefoner? Mycket möjligt, ja. För vi har ju inte hittat någon annan Adem än Adem Kusej när vi har sökt i telefonerna. Sen är det i och för sig så att vissa telefoner kommer vi ju inte in i. Okej. Ja. Nej, men det är 100% jag känner folk som heter Adem. Och... Lisen har ju inte sett någon annan Adem som ingår i er grupp. Okej. Mm. Men det är ingen som du har hängt med särskilt mycket då, kanske? Mycket och mycket. Jag umgås inte med han heller här. Nej. Känner du Damian Szymanowski? Ja, jag vet vem det är. Kallas han Sid? Det vill jag inte kommentera. Nej. När man tittar på den här... Det finns ju en sån här lapp som är skriven och skickad i de här enkrochattarna. Ja. Som vi har tittat på flera gånger. Den finns ju... Jag ska se så vi... I min presentation så finns den på slide 6. Men den finns också på sidan 1050. Jag har på sliden. Vi kan kolla. Vad står det? Sidan... Sidan 6. Då är det anteckningar om Alby, team 1, team 2, team 3, team 4, team 5. Ja, precis. Och där är det ju ett team där det står team 3. Adem, Sid, Ello. Är du chef på något sätt över det teamet? Jag har aldrig sett eller hört de här uppgifterna om några team eller att någon har skrivit ner förrän jag såg förundersökningen. Och jag har aldrig fått någon information om att jag skulle vara någon kapten över Alby-området. Nej. Men bestämmer du över några lite yngre killar? Jag bestämmer inte över någon förutom mig själv. Men du kallas väl Ilki? Ja, det stämmer. För det är det jag tänker, här skriver ju Möja Hed, Ilki och Batman för att vara kaptener i Alby. Det är inte du då? Nej, jag ser att det står det. Mm. Men som sagt, jag har inte fått någon information, varken via Enkro eller via någon annan som helst kommunikation om att jag skulle få ha den här rollen eller... Nej. På något sätt så. Känner du Arshad Afridi? Nej. Gör du inte. Känner du till någonting om en Mercedes AMG som vi har pratat om? Det är en mörkgrå Mercedes med registreringsnummer BDC24W. Ja, jag minns den här händelsen. Eller händelsen, den här perioden. Mm. Vill du berätta om det? Ja, jag kan berätta. Jag minns att det var någonting om någon bil. Det hade varit något problem, någon strul var borta. Något sånt. Sen... undrade jag vart ifrån kom den här bilen. Alltså av ren nyfikenhet undrade jag vart ifrån kom den här bilen. Vilken firma. Mm. Eller om det var någon privatperson som hade sålt den. Mm. Sen fick jag reda på att den kom från den här firman Auto Performance. Och då googlade jag på bilfirman. Och sen jag kom in i bilfirman, kollade bilarna. Av ren nyfikenhet. Kollade runt på bilarna. Och sen såg jag några fina Lamborghinis. Tre stycken. Och sen på skämt. Jag screenshotade från min iPhone. Vanliga lur. Och sen på Enkron tog jag bild på, alltså, på luren. Förstår du? Mm. Och sen skickade jag den till Mr. K. Mr. X. Eller Mr. K. Eller Möja Hed. Ja, Möja Hed. Exakt. Ja. Mr. K. Ja. Ja, har vi ju kallat honom. Mm. Exakt. Och sen, det var skämt. Jag vet inte varför inte det står att bilden är skickad. Mm. Men jag tycker det är tydligt genom att jag får ett svar, oj, oj, oj. Mm. Hur fick du höra talas om den här bilen som det var stulen i och som var borta? Jag minns inte exakt hur jag fick reda på det, men jag minns att det var någon som sa det till mig. Att det hade hänt, att det var något
sånt som hade inträffat. Men jag tyckte du sa att du inte kände Arshad. Uppfattar jag dig rätt? Ja, jag känner inte. Nej. Känner du Amin Metici då, som var registrerad ägare på bilen? Nej. Men varför skulle du få veta om att det var en bil var borta? Jag fick reda på det bara. Ja, av vem? Av någon. Jag minns inte exakt från vem jag fick reda på det, men jag vet att jag fick reda på det. Annars hade jag aldrig skrivit om det. Nej. För sen så sa du också att du undrar varifrån den var köpt. Ja. Och då gjorde du en Google-sökning. Mm. Men hur kunde du få fram vilken bilfirma bilen var köpt på genom att Google-söka? Nej, jag fick reda på från personen. Från någon person. Jag vet inte exakt vem. Även om jag visste vem, jag hade inte sagt från vem det var. Men jag vet inte från vem exakt. Nej. Och när jag får reda på det så söker jag på den. Så då säger den personen också att det är en bil som är borta. Ja, exakt. Och den är köpt på Autoperformante. Ja, det stämmer. Och då googlar du på det här företaget. Ja, och sen jag vill tillägga också, när jag googlar på bilfirman så kommer upp Haninge. Att bilfirman ligger i Haninge, och då skriver jag också att den ligger i Haninge. Händer det att bilar stjäls i området? Alltså, inte vad jag vet. Nej. Jag är inte någon specialist på sånt. Nej. Jag håller inte koll. Men var det någon vän till dig som var engagerad i den här bilen? Alltså engagerad. Jag fick reda på det av en vän. Ja. Eller av andra vänner, mer vänner, flera vänner, förstår du? Så jag vet inte exakt hur, men det kom fram till mig. För jag har svårt att förstå att du känner inte Arshad, du känner inte Amin Metici. Och ändå så engagerar du dig i den här bilen. Det måste ju hända många gånger att bilar stjäls. Alltså kolla, jag engagerar inte mig. Jag är nyfiken på vad som har hänt, för jag får reda på det. Och av ren nyfikenhet, jag söker på bilfirman och sen jag ser det här och ja, sen blir det som det blir. Men alltså var bilfirman ligger, det kommer ju inte ge dig någon information om vad som har hänt. Nej, men jag får ju frågan om vart den ligger. När jag kollar upp bilfirman och kollar bilarna och ser att det är fina bilar och sånt. Jag skickar ett skämtmeddelande på en Lamborghini. Ja. Och sen får jag frågan vart ligger bilfirman och då skriver jag det som står på bilfirmans hemsida, och det står Haninge. Jag skriver inte exakt adressen. För... Nej. Men Muja Hed var ju engagerad i detta. Varför hade han ett intresse av den här bilen som hade försvunnit? Kan du ställa om frågan? Jo, Muja Hed är ju engagerad i det här. Det är ju honom du har kommunikationen med. Du skriver ju med Muja Hed om bilen. Eller om bilfirman, ska jag säga. Varför vill Muja Hed ha den informationen? Jag kommer inte svara på vad någon annan vill. Eller... Men du funderade inte över det? För det är ju jättekonstigt. Muja Hed, varför ska han veta någonting om den här bilen och bilfirman? Det kommer jag inte svara på vad någon annan vill eller inte. Jag vet bara vad jag har skrivit och vad jag har gjort den här tiden. Och Muja Hed, är han i Madrid vid det här tillfället? Ursäkta? Är Muja Hed i Madrid när du har kommunikation med honom? Det vill jag inte svara på. Nej. Vet du i och för sig vem det är som står bakom Muja Hed? Ja. Jag vet alltid när jag skriver med en person så vet jag alltid när jag vem det är. Om det inte är någon annan så frågar jag vem det är. Men huvudsakligen vet jag. Och hur vet du det? Jag vet det genom att antingen står det på... På statusen. Ja, statusen. Namn, eller så kan det stå... Vissa gillar inte att skriva sina namn på status. Nej. Men då kanske de skriver som vittnena har sagt och andra har sagt. Det kan stå hash finns inne. Ja, precis. Eller så kan det stå weed finns, eller Xanax, eller kokain. Olika grejer. Och generellt i förorten, alla säljer inte samma sak. Så när det står att hash finns inne... Så vet jag vilken person som säljer hash. När det står weed, jag vet vilken person som säljer weed. Ja, så det kan bara vara en då som säljer weed? Oftast det är en som har hand om det. I hela Vårby? Det är hela Vårby, det är inte hela Stockholm. Nej. Okej, så du kan utifrån, om man anger i statusen weed ett hekto eller vad det kan vara. Exakt. Då vet du att det är den här personen, för det är bara han som har weed i Vårby. Exakt. Och samma sak med hash. Om man exakt, hash. Det stämmer. Ja, för det är ju det man... Sen säljer vissa olika... Oj, förlåt att jag har men förlåt. Men vissa säljer
Någon kanske säljer häggen. Då vet man att det är han. Någon säljer femmor, man vet att det är han. Någon säljer kilo, då vet man att det är han. Precis, för vi har nämligen kontrollerat vad som står i statusen på de här olika telefonerna. Och det är ju just den typen av information som finns om narkotika. Men du menar alltså att då vet man det. Men jag tänker på Mujahed. Han är ju inte i Vårby, utan han är ju i Madrid. Vet du utifrån att man anger weed eller hash på Mujahed vem som har den? Nej, jag vet vem som har Mujahed. Jag har känt Mujahed många år och okay. jag har till och med varit i Madrid och besökt honom. Okay. Efter sommaren var det, efter coronagrejen, restriktionen. Men där är det samma, menar du? Det är samma användare på Mujahed? Yes. Ja. Bra. Och vad tror du att Mujahed menar när han skriver till dig sen vi pippar dem totalt? Jag kommer inte svara på vad andra har skrivit. Nej, men jag tänker vad du... Jag vill inte tro vad andra har skrivit. Nej, men du har ju varit med i kommunikationen. Vad trodde du han menade? Men jag svarar inte på den frågan. Och han skriver också att de har fett med pengar. Vad har det med saken att göra? Om ni ska utreda den här bilen som har blivit stulen. Ja, jag kommer inte svara på vad andra har skrivit. Nej. Och sen skriver ju du, vill du inte ha en Lambo i Madrid? Som ungefär 45 sekunder efter att Mujahed har skrivit att de har fett med pengar. Vad menar du med det då? Det som jag sa, jag skämtade, skickade bild på... Att han kanske skulle köpa en bil på Autoperformante, Mujahed. Vad sa du? Vad är det att du skämtade om att Mujahed skulle köpa en Lamborghini på Autoperformante? Något i den stilen, jag vet inte exakt om det var han som skulle köpa den eller om jag skämtade att jag skulle köpa den till honom. Och när du får frågan från Mujahed var den här firman ligger, varför tror du att han vill ha den informationen? Jag kan inte svara på en sån fråga. Jag svarar på det jag ser bara. Mm. Han har skrivit två gånger, vi pippar dem totalt först och sen vi pippar dem. Du tror inte det är för att han vill hämnas på den här firman på grund av att bilen har försvunnit? Nej. Nej. Och sen skriver han ju sen man kan kidnappa hans bror. Vad tänker du då? Jag svarar inte på det. Alltså, jag har inte svarat på det i chatten. Nej. I början av den här kommunikationen som finns så skriver Mujahed till dig, ringde han Mesha i Tyskland. Vad menar han med det? Jag vet inte om det kan vara en fråga till någon som jag har varit med som sen jag frågade vidare. Mm. Mycket möjligt. Mm. Och du skriver Shono har feta bilar. Menar du Hasnain Malik? De bilarna som jag såg på Autoperformance. Ja. Mm. Vad hände mer sen då? Den här... För det här är ju på eftermiddagen den 21 maj, eller vid 14.15. Hör du något mer sen om den här bilen? Nej, som sagt, sen efter det, efter att jag var inne på firman och kollade och det där som vi har pratat om nu, så tänkte jag inte på det efter det. Men, så du hör ingenting om att man planerar att spränga firman? Inget alls. Jag har inte hört eller sett eller någonting. Nej, för det fortsätter ju att diskuteras här i chattarna, har jag läst, om också att man ska hämnas på Maliks bror och att man ska spränga firman och porten och bilen. Jag diskuterar inget sånt. Nej, och du har inte hört något om det heller? Ingenting. Nej. Så efter det här att du har kontrollerat bilfirman och haft kontakt med Mujahed så hör du ingenting mer om den här bilen? Exakt. Är du inte intresserad då längre vad som händer med bilen om den kommer tillbaka? Jag gjorde det av ren, som jag sagt, nyfikenhet. Mm. Jag kollade firman. Mm. Jag skämtade, skickade. Jag har till och med bild här på tre olika Lamborghinis. Mm. Det var den blåa cabben. Mm. Inte den som gula som han körde vid det här tillfället. Och efter det, när jag kollade det, så har jag ingenting mer med den här saken att göra. Nej.
Du skriver ju också, som jag sa, Shuno har feta bilar. Shuno, vad betyder det? Det kan betyda olika grejer, men, men i det här tillfället skulle jag säga att det betyder snubben. Typ. Snubben? Ja. Och du har ju sålt på företaget, Autoperformanto. Ja. Ja. Hur vet du att det är en snubbe som... Jag vet ju att snubben äger... Du vet att snubben äger ja. Hur fick du veta det då? Samma sak av en vän eller av någon där. Jag fick veta att det var hans. Så du fick veta vem som ägde Autoperformante? Stämmer. Varför fick du veta det? Som sagt, det var en diskussion om själva den här saken. Och då, när jag sökte på bilfirman, jag fick veta vem som äger bilfirman. Okej, okay. Och det var Hasnain Malik? Stämmer. Mm. Och jag... Var det så att ni trodde, eller din kompis trodde, att Hasnain Malik hade tagit bilen? Jag minns inte exakt hur det var. För jag tänker, om en bil stjäls, varför behöver man veta var bilfirman som har sålt den ligger? Och vem som äger den här bilfirman? Det är en bra fråga, men det var bara en grej vi gjorde. Mm. Men sen efter det här så är du i alla fall inte, då är du inte, du funderar inte mer över den här bilen. Inte alls. Eller bilfirman. Nej, eller Malik. Och inget. Du har ingenting mer av det. Du har ingenting av någon sprängning. Ingenting förrän det kommer de där meddelanden som, du säkert kommer ta upp. Ja, nu. Precis. Aha, du exakt. Vet var jag är på väg. Ja, exakt. Ja. Men, och du kan berätta, jag tror att du minns vad du gjorde under den här kvällen där det sprängs. Ja, jag minns mycket väl faktiskt. Ja, berätta om det. Jag var på Albypubben. Det finns en bild som Lizette Lord tar på mig när jag sitter och dricker alkohol. Jag har också sagt i förhör, jag var där med några vänner. Sen pratade jag med några tjejer på Snapchat eller Instagram, jag minns inte exakt hur det var, men kontaktade dem och de säger att det är fest i Haninge. Och då kontaktade jag Ozzy, för Ozzy brukar alltid hänga på. För det är ganska långt. Så jag och Ozzy åker dit. Vi får skjuts av en vän. Vi åker till festen i Haninge. Och vi är där till kanske 3-4 på morgonen. Mm. Och sen, sen efter att jag har kollat chattarna lite noggrannare åker jag till Slagsta motell och sover där. Mm. Det är min kväll ungefär. Mm. Träffar du Lektis, hallå? Det minns jag inte. Nej. Och vem är det som har lissat då, när den tar bilden på er när ni sitter där och dricker alkohol på bubben? Jag minns inte, som sagt, jag är inte förberedd på bilden. Jag sitter och kollar in i min lur och dricker alkohol. Bilden är tagen när jag inte kollar. Ja, precis. Man ser ju det, jag ska se om jag hittar den där bilden. Men vad jag funderade på, vi ska se, det finns på slide 106. Det är fotot, så att vi pratar om samma kan vi bara. Slide 106, ja. Är det det fotot du pratar om? Ja, det stämmer. Ja, precis. Och då skriver Lisa Lord också här, Ilke vill dra in mig i ruschen. Ja, och ruschen, det betyder festrusch. Festruschen, ja. Ja. Och det här har vi ju, den här berättelsen som du lämnade, den har vi ju kontrollerat. Ja. Och det stämmer ju, att du har varit med tjejer och sådär. Ja. Och det gör du ju i slutet av förundersökningen, då lämnar du de uppgifterna. Men varför jag gör det, det är för att... När polisen frågade mig på förhöret, för det fanns mast på min telefon att jag hade varit i Haninge under tiden, inte under tiden det sprängdes, men lite tid efter. Mm. Jag blev chockad, jag tänkte, jag har inte varit där alltså. Det är första gången jag har varit i Haninge, så jag tänkte, när var det här? Och sen jag började tänka, läsa igenom chattarna, och då jag fick upp bilden att det var så. Och så jag sa till min advokat, och ni kontrollerade uppgifterna och de stämde. Och det är ju jättebra att det görs på det sättet. Men jag tänker, när du då kom på att du skulle berätta om det här med Haninge som ju stämmer. Ja. Det var ju väldigt många uppgifter som du inte lämnade, som du har lämnat nu under rättegången. Som vad? Ja, men många detaljer här kring Legendary Egg, hur man har använt och inte använt telefoner, ja, swappat. Om, ja, precis. Egg, ja, du tog inte chansen att berätta om det. Nej, det här förhöret. Varför inte? Jag ville prata inför rätten och förklara för dem hur det ligger till med Legendary. Jag tänkte att jag tjänar inget på att förklara för polisen hur det ligger till och hur jag använt den och vilka dagar och när jag inte har använt. Varför trodde du det? Jag vet att det är så.
För det som är bra, jag vet att jag inte skulle ändå bli släppt om jag berättade. Nej. Jag vet inte. Ja, för det som är bra, som du också märkte med den här berättelsen om Haninge, det är att då kan vi ju kontrollera det och sen bestämmer. Men du valde att det var de här uppgifterna om Haninge du ville berätta och den här tjejen, och inte om hur man du har hanterat eller inte hanterat Legendary Egg. Nej, jag vill göra det rätt. Mm. Precis. Och då ska vi se på de här meddelandena som har skickats från Legendary Egg. Och då är vi ju under natten 22 maj, eller sent på kvällen, strax innan tolvslaget. Då skriver Legendary Egg: Malik såg grabbarna. Ja, det ser. Är det du som skriver det? Ja, det har vi någon hänvisning? Det är slide 119. Ja, men det stämmer, jag minns det. Ja. Och det är den 22 maj 23:57, om man inte har så kan man leta fram i enkelbilagan. Ja, och hur vet du det här? Att Malik såg grabbarna? Ja, som det står där, jag får ett samtal om att någon har sett någon på parkeringen där. Mm. Och som jag minns det, att han trodde att de skulle ta hans bil. Och sen jag får en information som jag ska skicka vidare till en person. Mm. Så jag tar informationen jag har fått och skickar vidare till den personen som skulle ha informationen. Okej. Okay. För lite senare så skriver du ju: jag svär, Arre ringde mig nyss. Är det från Arre du får informationen? Det vill jag inte kommentera. Är Arre Arshad Afridi? Det vill jag inte kommentera. Nej. Men du får i alla fall information om att Malik har sett grabbarna. Oh. Och att du ska vidarebefordra den informationen till någon. Oh. Och vem var det du skulle skriva det till då? Till Satanik. Mm. Funderar du någonting på varför han behövde veta det? Nej, som sagt, den här tiden som jag bevisat, jag var och drack i puben. Mm. Jag vet inte om jag var redan på väg till festen i Haninge, men i alla fall jag var berusad, jag hade druckit. Mm. I alla fall jag visste vad jag gjorde, jag var inte så full. Men det var inget jag la större kraft på. Nej. Men du sa till den där festen i Haninge, det var du och Ossi bland annat som åkte dit. Ja, det stämmer. Mm. Var det någon annan? Vad jag minns, bara vi två. Mm. Men vi måste ha fått skjuts, för jag och han körde bil, så någon har kört oss. Ja, och var det någon då, var det Ossi eller någon som körde dig som bad dig kontakta Satanic Ninja? Nej. Nej, hur den som bad dig kontakta Satanic Ninja, gjorde den det personligen eller på telefon till dig? Nej, på telefon. På vilken telefon? Jag minns inte exakt, men någon telefon som jag haft då. Mm. Och varför kunde inte den personen kontakta Satanic Ninja själv? Det måste du fråga personen. Ja. Men min uppfattning är att han kanske inte har fått tag på den personen. Mm. Och valt att kontakta mig. Men när du då skriver det här, Malik så grabbarna, vet du då att det har placerats en bomb på Maliks bil? Absolut. Ungefär 20 minuter tidigare. Absolut inte. Det vet du inte. Absolut inte. Och det framgår i chatten också. Mm. Så det vet du inte, utan du får information att du ska vidarebefordra att Malik såg grabbarna. Ja. Och att han tror de skulle ta bilen också, ja, till Satanic Ninja. Vem är det som har Satanic Ninja vid det här tillfället då? Vet du det? Du behöver inte säga namnet, men ja, vet du när du skickar med det? Som sagt, jag vet vilka jag pratar med. Ja, du vet vem du skickar till. Jag vet. Fick du någon annan information med än att du skulle skicka det här att Malik såg grabbarna, han trodde de skulle ta bilen? Det kan ha varit något mer säkert. Mm. Om själva, alltså lite mer detaljerat än vad jag skrev, men inget jag kan minnas exakt så där. Tänkte du att det kunde hänga ihop med den här Hasnain Malik som stod bakom bilfirman Autoperformante? Jag la ju 1+1. Jag tänkte, kan det vara något sånt där? Mm. Något sånt. Mm. ...23:59 och 22 maj så skriver ju du: ska de spränga där i kv eller? Vad menar du med det? Vad var det jag skrev exakt? Ska de spränga där i kv ikväll, uppfattar jag, men det står IKV eller? Ja, exakt, det stämmer då. Vad menar du med det? Exakt som det står. Jag frågar, ska de spränga där ikväll? Och var skulle de spränga?
Jag får ju samtalet. Som jag får samtalet, jag förstår att det är något på gång. Mm. Att det är något, ja, på gång. Och säkert under samtalet får jag beskrivit hur det har gått till och allt, själva grejen. Och då undrar jag, ska de springa där ikväll? Ja, och var är där? Vilken plats är det? Där, parkering. På parkeringen? Alltså Haninge grejen, den är helt borta. Alltså. Det finns ingenting, jag vet ingenting om det. Vet inte du allt om. Inget om det, inte ens på, det finns inte ens i chattarna. Mm. Men hade du fått information då att det skulle sprängas, att man skulle spränga? Kolla, jag hade inte fått någon alls information förrän jag fick det här samtalet som jag fick. Ja. När jag fick samtalet. Fick det förklarat för mig. Så som nästan som han hade förklarat här målsäganden. Okay. Att han såg några grabbar. Tog bort någonting från bilen. Jag räknade ut i huvudet. Jag tänkte okej, det måste vara det här. Det måste vara någonting med sprängning att göra. Ja. Det var så jag tänkte. För sen undrar du vilka ska dit. Ja, vilka ska dit och det. Kan du ta upp den gärna? Vilken sida är det på? Det är på slide 121. Och då är det 00:00 den 23 maj. Mm, så nästa slide. För det skriver vilka ska dit korrigera. Varför vill du veta vilka som ska dit? Efter själva misslyckandet så diskuterar vi själva den här grejen. Och då vilka ska dit och ta bort själva det, resterna som är kvar. Mm. Det som inte har hänt, förstår du, så att inte någon ska råka. Alltså någon ska råka illa ut bara så där, förstår du? För han har ju kastat bort den därifrån. Så det är för att då är det viktigt att ingen ska råka illa ut? Ja. Men 25 sekunder innan har du skrivit, ska de spränga där ikväll, eller? Ja. Ja. Och då måste jag ha fått förklarat för mig att det inte gick. Nej. Och därför säger jag, om det inte gick, den är borta, ta bort den därifrån. Okej, så då var det inte tal om att spränga längre? Nej. Men det hände ju knappast, den informationen hände väl knappast få på 25 sekunder. Varför skulle jag inte kunna få den på 25 sekunder? Om man står och skriver med varandra, man kan skriva flera meddelanden på 25 sekunder. Det här är sanningen, så du får tro vad du vill. Och sen då så säger du också, men bror sig till dem utanför på parkeringen. Exakt, den informationen jag fick att den låg utanför på parkeringen. Att jag ska säga till dem. Så att han vidare säger till dem som ska ta bort den. Att det är utanför på parkeringen. Och sen skriver jag. Det vet hur man gör. Där ska det vara ett frågetecken. Att de vet hur man gör. Ta bort den säkert. Och ta inte bort den och råka spränga sig själva i luften. Det här att man försöker spränga Maliks bil. Är det något som du sympatiserar med? Jag har ingen kommentar om hur det. Om det är bra eller dåligt. Jag har ingen uppfattning om det. Jag vill inte kommentera det. Men jag tycker inte det är något brottsligt. Som jag har gjort här. Nej, för jag tänker. Om du nu får information här från någon. Ja. På telefon. Om att Malik har sett grabbarna. Det var en sprängladdning. Och ska de spränga ikväll. Och de ska ta bort den här sprängladdningen. Jag skulle vilja veta hur. Reagerar inte du på det? Vad är det här för någonting? Vad håller ni på med? Som sagt, jag vill inte kommentera. Nej, för det du gör. Det är inte bra, okej. Nej. Så är det. För det du gör det är ju att du vidarebefordrar information om det här. Till en person som ska ha den. Ursäkta, kan du ta om frågan? Ja, när du får den här informationen om sprängningsförsöket. Ja, misslyckandet. Ja, misslyckandet. Varför vidarebefordrar du då den informationen till Satanic Ninja? För att folk ska ta bort resterna som ligger kvar så att ingen annan ska komma till skada. Jag förklarar ju också sen att vad meddelande resterande efter det gäller. Har du hört något mer om det här sen då? För att du har ju haft kontakter om den här bilen den 21 maj och att det hade blivit stulen. Alltså. Och sen har du de här kontakterna på natten om att man försöker spränga, har misslyckats med att spränga Maliks bil. Har du hört något mer sen efter det?
Efter vilket meddelande exakt? Då menar de sista, jag försöker inte lura dig. Utan nej. Jag menar att det är ju lite meddelanden här på natten den 23 maj. Men jag tänker sen i tiden efter. Ja, alltså... exakt. Ja, då är vi samma. Efter de där sista meddelandena. Ja. Som sagt, när var det? 23? Ja, det sista meddelandet som jag ser, det är tidigt den 23, 00.04. Då skriver du ha ha ha. Ja, exakt. Efter det meddelandet så har jag, alltså jag har läst att det har skett någonting i Haninge. Mm. Men jag har inte lagt min energi eller någon som helst undrat om vem det är eller vad som har hänt. Det finns också i chattarna. Jag har inte velat få någon information om det. Och sen jag ställer in mig efter 3 dagar. Och sen när jag kommer ut, inget mer om det. Nej. Så det har varit... Så du, och innan du inställer dig då du hör inte någonting om att man ska lämna tillbaka bilen eller att man hittar bilen? För bilen hämtas ju av Arsha den 25 nämligen. Inget ja. Alls. Och då är du inte så engagerad i den här bilen längre? Inget alls. Nej. Jag har inte varit... Varför är du inte... För du var ju nyfiken där den 21 maj. Jag var nyfiken och jag fick den informationen jag ville ha. Jag kollade på bilfirman, jag såg bilarna. Jag tyckte det var en fin bilfirma med fina bilar. Och that's it. Men var det det du var intresserad av? Vilken bilfirma det var, vem som var ägare? Jag tänkte vem det var som var ägaren av bilfirman. Jag såg det var han och jag såg bilarna och det var det. Mm. För sen, just det här sista meddelandet som jag sa, där, det är ju 23 maj 00.04 som det skickas. Då skriver du ha ha ha. Vad är det som är roligt? Jag vet som sagt, jag var berusad den här tiden. Det kan ha varit vad som helst det där sista meddelandet. Ja. Det var inte det här med att man försökte spränga Alex bil? Jag kan inte svara på det. Nej. Jag tror inte det. Nej. Okej. Okay. Mm, jag stannar där, tack. Mm. Advokat Gran, frågor? Ja, några korta bara. Nu sa ju du här under förhöret att du var inne och kollade på firman. Ja, det stämmer. Ja. Bara så att vi klargör. Var du inne på filmen eller var du inne på hemsidan? Nej, hemsidan. Ja, okej. Okay. Bara så att vi är tydliga med det. Och du sa att du hade sett att det fanns Lambo-bilar och det var något speciellt som du hade tagit kort på och skickat. Ja, stämmer. Och vilken var det, sa du? Det var den blåa här. Okej. Okay. Med utan tak. Mm. Och bara för att tydliggöra sen... Nej, jag tror du har svarat på de frågorna som jag eventuellt hade. Jo, jag kan fråga det. Bara. När det står att vi kan pippa dem totalt där när du skriver Moja Head. Tolkar du det som att man ska spränga en bilfirma? Nej, jag hade ingen som helst aning om någon sprängning alls att det skulle ske eller var planerat. Nej, okej. Okay. Innan samtalet. Mm. Just det, du skrev att den låg i Haninge. Visste du exakt att den låg? Hade du en adress? Nej, ingen gatuadress. Det enda var kommun. Ja, okej. Okay. Ja, jag har inga andra frågor, tack. Några fler frågor? Nej. Förlåt.